Varför sitter jag och pratar på pendeltåg? Jo, det är nämligen så att jag hade för tanke att testa en av SJs rätter på tåget, nämligen specialkosten. Det är en gemensam namn för vegetariskt och glutenfritt och allt man vill ha. Vegetariskt, glutenfritt och laktosfritt, så heter det. Så hade jag bokat på just den här specialkosten för att testa den och se hur den smakar. Ett litet problem i sammanhanget är att det var så himla mycket folk på tåget då att jag hade inte möjlighet att spela in någonting från själva testet utan maten, utan jag fick passa på bara att ta några bilder och jag kunde göra det. Sen får jag ta det i efterhand. Jag tänkte att jag skulle göra det när jag åker hem med pendeltåget. Det kan ju tyckas lite märkligt, men vad gör man inte för att det trots allt ska bli en review heter det kanske, utav maten. Så på väg mot Haninge, sedvanliga etappen tillbaka hem, sista etappen hem innan jag tar bussen, så tänkte jag snabbt gå igenom vad som erbjuds och vad som var min uppfattning av den här maten. Och jag har ju då några stillbilder som ni ser upp parallellt, så att ni kan ju se vad det var som erbjuds. Det finns 2 rätter, vad jag har förstått, inom specialkosten, och jag fick en av dem då, till vilken jag då valde att dricka en flaska utav lättölet. Eller barnölet som jag kallar för, som jag gillar väldigt mycket, och det smakar som alltid väldigt gott. Vad vi fick, det var ju det här då, och då frågar ni vad det här är för någonting, och då kan jag säga det att det visste inte jag. Det finns inga lappar med som talar om vad det är för någonting, och den absolut underbart charmerande damen som serverade med maten på tåget, hon hade heller ingen aning. Hon hade ingen dokumentation på det här och kunde inte förklara vad det var jag åt. Nu är jag ju modig man, och så jag passar ju på att äta i alla fall. Och kunde konstatera att det var ju 3 rätter som vanligt. En varmrätt, en kall rätt, en huvudrätt, en förrätt och en efterrätt. Bara bakifrån, efterrätten var ju lättare att diagnostisera, det var ju fruktsallad. Så det känner vi igen, och den är alltid lika omtyckt. Huvudrätten var någon form av röra med nudlar, såg jag, och jag såg också spår av mangofrukt, och sen var det när jag bara äta den, något som upplevdes som kött, vilket självklart inte kunde vara kött eftersom jag var vegetariskt. Det var någon form av sojaprotein, vad jag kan förstå. Mina gissningar gick åt så kallade OMP-hållet. Någonting som är väldigt populärt just nu, och så jag faktiskt tycker också smakar helt ok. Rätten såg, ska vara lite elegant, inte så här himla kul ut. Det såg ganska tråkigt ut faktiskt. Det är ju så att det finns ju mycket mat som ser tråkigt ut men som smakar bra. Jag brukar säga att det är inget fel att mat ser trevlig ut också, även om den smakar bra. Det gjorde inte den här maten, den såg inte så himla kul ut. Men den smakade alldeles utmärkt. Det var gott, det var lättätet och lättuggat. Och som sagt, på fördel med sojaprotein då att det är inga ben i det och ingen fett i det heller. Så att det funkar alldeles utmärkt. Men såg så här lite halkig ut. Sen kom vi då till förrätten som jag tog som mellanrätt. Och den såg ut som fårost med oliver. Det var i alla fall de associationer jag fick när jag såg på den. Men lätt överraskad så kunde jag konstatera att det var det inte. Det var inte någon fårost. Fårost känner man ju igen. Det smakar lite salt, lite starkt och lite strävt. Det smakar i och för sig lite strävt, men inte mer än så. Halloumi tänkte jag något sånt där kunde vara. Nej, det var det inte heller. Jag kom tillbaka till vad det var sedan, men jag blev lite överraskad. Det smakade alldeles utmärkt. Ja, det smakade sådär. Funkar det? Till det serverades då ett skiva hårt bröd. Och jag vet inte om det funkar att göra det. Det kanske gör. Det är väl ingen gluten och sånt och ingen laktos i det, vad jag kan förstå. Och så var det då ett... Nästa, Årstaberg. Och så var det också någon slags... Tvärbanan. Och så var det också en slags... Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Och så var det också ett slags movetebröd som låg inslaget i en väl förselad förpackning. Och det var ju helt oätbart. Jag tog 2 tuggor och de växte och sen var det liksom bara slut. Det var helt oätbart bröd. Det var säkerligen nyttigt eller förnuftigt på något sätt. Men helt oätbart. Så att, vad var det vi åt? Ja, det var då alltså, när vi sedan efter det färdigt så gick jag in på min telefon och kollade vad det var för någonting. Och då var det som sagt det var nudlar med mango och omp. Helt riktigt. Det stod inte omp, det stod sojaprotein, men det var väl omp. Ingenting att säga om den. Som sagt det ser inte rolig ut, men den smakade helt mycket. Förrätten var faktiskt någonting som kallas för kokosost.
Kände jag inte till tidigare och känner inte till nu heller faktiskt. Jag misstänker att den är gjord på någon form av kokosfett, och det smakade faktiskt. Jag tänker efter lite grann som mjuk kokos. Så att det är någonting man får slå upp i efterhand och se vad kokosost är för någonting. Det är lätt och roligt i alla fall, smakade det sådär. Ingenting att hänga i julgranen eller hänga i pallen med. Men det funkar väl. Oliver smakar som oliver alltid brukar smaka. Oliver smakar alltid bra. Om man gillar oliver, det gör jag, så smakar det bra. Ja, fruktsallad var ju fruktsallad och någonting annat. Överraskning var det väl inte runt omkring detta. Och brödet har bakat på bovete. Det vill jag hemskt gärna glömma så fort som möjligt. Så vad ska vi säga om den här maten då? Ja, vad kan man säga? För det första är det så att jag valde då specialkosten väl medveten om och i all klarhet att det här kunde vara någonting som jag inte riktigt var van vid att få hemma. Jag äter inte specialkost hemma, men jag försöker ibland hitta på lite rolig mat. Men det här var väl lite grann oväntat då. Det var lite grann som var tanken och det ska vi väl inte ha så mycket synpunkter på. Jag sätter betyg på den då, så 1 nej, 2 nej, 3 ja. Det är 3 stycken gafflar, 5 möjliga. Den funkar, men det var inte någonting som man på något sätt ser fram emot nästa gång. Men det går ju, man blir ju faktiskt mätt utav det. Och ja, brödet kan man säkerligen, som någon annan predikant brukar göra, dela ut till 40 stycken. Eller var det 40 stycken som fick dela på maten? Jag vet inte. Jag är inte riktigt lika duktig på bibeln kanske som jag borde vara. Nåväl, det blev 3 stycken gafflar, 5 möjliga. Men inte blir jag vegetarian utav det här inte. Det ska vara alla skäter i så fall. Tyckte ni att trots att miljön var lite ovanlig, att det här var någonting kul, så får ni gärna göra tummen upp. Eller tummen upp om ni vill, 2 stycken. Tyckte ni det var dåligt? Då blir jag förstås ledsen, men det får ni göra. Har ni frågor och synpunkter på det här så är det bara att skriva ner det, så ska jag försöka svara. Jag gillar alla era synpunkter ni får. Klart jag gillar beröm mest, men ibland får jag väldigt klyftiga jag får alltid klyftiga kommentarer, men jag får alltid värdefulla kommentarer ibland. Och sen brukar ni alltid tala om att jag stavar fel eller säger fel eller glömmer någonting, och det tycker jag är jättebra. Vad den kostar, det hittar ni säkerligen på webben. Jag ska skriva där nere vad den här kostar, den här rätten i kronor. Det är vanliga dagens rätt. Men det ska jag tillföra. Prenumererar ni inte så varför gör Nästa, Älvsjö, Stockholmsmässan. och prenumererar inte Fortsätter mot Västerhaninge. Och prenumererar inte ni redan nu, så gör gärna det. Det kan ni trycka, det finns en sån här liten knapp i slutet på den här videofilmen ni kan trycka på. Och då kommer ni till prenumerationsrutan och så väljer ni sedan att klicka på en liten klocka där, så får ni mejl varje gång det kommer en ny film. Det kan ju vara någonting spännande eller någonting roligt, eller kanske inte vara någonting som kan vara nyttigt att veta om. Jag har en hel del på drös nu. Jag har spelat in väldigt mycket film och det produceras film på löpande band skulle jag säga, eller löpande spår eller hur man kan kalla det. Så prenumerera om ni inte har gjort förut, och sen tills vi hörs igen, och det hoppas jag är väldigt snart, att ni vill träffa med mig och åka resten med mig på tåg. Men tills dess så ta hand om er och stäm mot alla andra. Åk tåg. Tack för att ni tittade. Det var kul att ni hängde med. Välkommen åter.